En dag om året borde alla låtsas att döden vilar i ett vitt chatull. Inga stora illusioner krossas och ingen skjuts för $4 skull. Världskatastrofen sover lugnt och stilla emellan lakan på ett snyggt hotell. Inget rep gör någon broder illa, ingen syster slumrar vid ett slutet spjäll. Inga män blir plötsligt sönderbrända och ingen dör på gatorna just då. Visst är det lögn, det kan väl hända. Jag bara säger vi kan låtsas så.